Idag ska jag göra våfflor med skinka och ostkräm som man kan ha som lunch, mellis, varför inte middag för den delen. Och min plan är att förbereda allting här så att det är lätt att ta med ut skogen sen. Vi börjar med att smälta 50 gram smör. Och medan det smälter så kan vi förbereda smeten. Då ska vi ha nästan 2 deciliter vetemjöl. För petis är det 1 deciliter och 3/4. Sen är det 1 tesked bakpulver. Så rör vi ihop det lite grann. Så tillsätter vi mjölk, ungefär 2 deciliter. 1, 2, och en liten skvätt till. Där. Så vispar vi ihop det här till en jämn smet. Då får det smör som smälts och svalna lite grann, men så vi fortsätter vispa. Vispat och klart. Smöret har svalnat. I med det. Vispar vi till det lite till. Ska vi bara ha ett tomt mjölkpaket att förvara det här i. Det här är ett fiffigt trix. Kan vi ju enkelt försluta det. Färdigt till skogen. Nu ska vi hacka en paprika. Fint. Så lägger vi det här i en liten påse. Ta med sig. Paprikan i en påse. Nu ska jag visa ett bra tips. Ta ett mjölkpaket. Så öppnar vi upp det här. Vi behöver nämligen försluta påsen på ett fiffigt sätt. Istället för att bara kasta det här mjölkpaketet så återanvänder vi korken. Sådär. Så trär vi påsen igenom. Där. Viker över lite snyggt. På med korken. Och vips. Så har vi förslutet den här lite snyggt. Jag ska också med i skogen. Nu ska vi riva lite ost. Och då har jag valt en svesiaost. Som är, har väldigt mycket smak. Och passar väldigt bra till det här. Och vi ska ha ungefär 2 deciliter riven ost. Ha 1 deciliter kesellakvarg. Sådär. Lite peppar. Och lite salt. Jag vet inte om man ska röra runt det här. Ja, vad är det? Bra. Så tar vi rör runt det här. Så rör vi till det här till en härlig ostkräm. På med locket. Fram med våffeljärnet. Så tar vi vår påse och smet och går till skogs. Ja, varmt och skönt. Nu är det våffeldags. Äntligen. Vi ska se. På med lite smör. Sådär. Lite våffelsmet. Sådär ja. När man eldar så här så är det viktigt att man har en vuxen med sig också. För att man kollar så att det inte råder eldningsförbud om det är torrt ute. Sådana här våffeljärn i gjutjärn kan du hitta i villmarksbutiker eller på webben. Då ska vi se vad det blivit av det här. Kolla. Ta upp den här också lite. Snyggt.
lite skinka. Oj, lite snö också. Skinkbit. Lite ostkräm. Och så till sist, smarta förslutningen. Påsen. Lagom är bäst. Ska se då om man har lyckats med detta. Vildmarksvåfflan. Här var gott. Vill du ha fler recept och tips, gå in på alt.se/alakalabra. Mat i skogen är alltid guld.